Alltså, det som händer med rocket science är att man vävar på den här väven. Den är kopplad till en elgenerator som finns innanför den här ljudisoleringslådan och den producerar el. Så då tar vi elen och leder ner den i den här vattenbyttan. På botten av byttan så finns två spiraler, en pluspol och en minuspol. Då går elen genom vattnet och vi får igång elektrolys. Då börjar vi att skapa små, små syre- och vätebubblor på den där spiralen. Och de bubblar upp längs med en tratt och in i vår raket. Raketen finns innanför det här röret. Själva raketen ser ut så här. Och i ändan på den här raketen kommer vi då att samla vätgas och syrgas. Det blir vårt raketbränsle. Sen när vi har tillräckligt raketbränsle kopplar vi om maskinen till stage 3. Laddar en liten akku som finns här. Och med hjälp av en biltändspole slår vi en gnista i den här gasen. Och när vi har gnista och gas så blir resultatet förstås en explosion. Explosionen kommer att skicka upp raketen längs det här röret. Den kommer att flyga upp ända upp till den här gråa stopparen. Sen kommer en kula att falla ner längs det här andra röret och till slut kommer det ut en pins. Så det är i korthet hur rocket science fungerar.